Hur ser olika vyer ut på en inspelning, på en Zoom-inspelning? Jag tänkte att jag skulle visa en sida vid sida bild. Dels av hur jag klickar mig runt i Zoom och sen hur det ser ut i Zoom-inspelningen. Så jag börjar med att klicka på spela in. Och där är vi igång med inspelningen. Så, och det får ju alla mötesdeltagare reda på. Jag har 3 stycken mötesdeltagare i mitt rum. Lite förvirrande med tanke på vad de har för bilder här. Det får vi tänka bort. Jag behövde i alla fall 3 stycken fiktiva för att man skulle se hur det ser ut. Om vi börjar med att ändra vy här. Om vi tar talarvy. Så visar den ju den som pratar. Nu är det bara jag som pratar, så för min egen del kommer jag ju se min egen bild så här. Men vi ska se hur det ser ut i inspelningen. Vi kan växla till galleri igen. Och se hur det ser ut i inspelningen. Och det finns ju också sådana här vyer som kallas för uppslukande. Eller immersive på engelska. Där man kan välja en vy där kamerabilderna placeras på ett speciellt sätt i bilden. Om vi startar denna här. Så ser det ut så här för mig just nu. Och då kan ni se också hur det ser ut här i inspelningen. Jag avslutar den vyn och går tillbaka till galleri. Och då frågar den om jag vill stoppa uppslukande vy för alla. Ja, det vill jag. Och då ska vi se hur det ser ut när man delar. Specifikt om jag delar en PowerPoint som är igång. Då väljer jag den. Och sen klickar jag på dela. Då ser det ut så här. Jag ser också här under du skärmdelar kan jag ju plocka fram för att se hur det ser ut för de andra. Och så ser ni också här till höger hur det ser ut under inspelningen. Om jag klickar på de här så kan man också se hur det ser ut på inspelningen. Ta den vyn. Och sen dölj miniatyrbild av video. Ser man hur det ser ut på inspelningen. Jag plockar fram den igen. Om man går upp här under mer så kan man också dölja videopanel. Då försvinner den helt. Det kan vara rätt så skönt att slippa och se några videobilder alls när man kör en presentation. Om jag går upp igen på mer och visar videopanel så kommer den tillbaka. Jag ska stoppa den här delningen och sen så dela igen min PowerPoint. Men då med en alternativ layout som finns här. Genom att klicka här så blir jag frilagd och en del av PowerPointen. Vi ska se hur det ser ut när jag fortfarande spelar in och delar detta. För mig så ser jag det här under skärmdelar. Jag ser det inte i min stora bild här. Men ni kan tydligt se att det inte blir så på själva inspelningen. Återigen, vi ser vad som händer om jag väljer dem olika här. Jag kan ta och stoppa delningen där. Och prova en till. PowerPoint och en annan layout som ser ut på det här sättet där jag dessutom kan välja en bakgrundsfärg som sitter här utanför. Tar vi och delar den. Jag ser hur det ser ut i min vy här. Och så ser ni också till höger hur det ser ut i inspelningen. Om jag stoppar den delningen och sen tar vi och ta det sista alternativet här också. Att jag har en sida vid sida med mig själv i bild och min PowerPoint i en egen ruta till höger. Ta och dela den. Återigen så ser jag hur det ser ut här
Och till höger ser ni också hur det ser ut i skärminspelningen, i själva Zoom-inspelningen, förlåt. Vi stoppar delningen och vi tar och stoppar inspelningen. Så, det var lite om olika vyer och hur det ser ut samtidigt i en inspelning. Hoppas du har fått lite matnyttigt av det här. Lycka till!